Mitt namn är Paula Blomberg. Jag är 50 år gammal och har 4 barn. Jag jobbar med människor med funktionsnedsättningar och hjälper dem med sysselsättningar under dagtid. Ingenting gör mig gladare än att hjälpa människor som behöver det som mest. Min familj betyder mycket för mig. De gör mig så stolt varje dag. Jag tror också på andlighet och att vi borde göra vårt bästa i världen för att sprida kärlek och glädje. Jag bor med min man Leif. Vi har 2 katter och en hund som heter Desi. Vi bor i ett litet samhälle utanför Stockholm, omgiven av naturen och vackra djur. Denna video är om mig och vem jag är i grunden med min konst. Konsten är lika viktig som att andas för mig. Konsten frigör känslor som jag vill dela med mig. Den påverkar och öppnar dörrar. Min inspiration i livet som finns omkring mig samt min familj, mitt arbete och musik. Allt som påverkar mig känslomässigt betyder mycket för mig i mitt arbete. Jag vill dela med mig utav min konst med världen, för min konst är jag i mitt innersta sinnesstämning. Jag vill dela med mig utav livets olika skeenden i färgernas olika nyanser. Jag vill inspirera. Du är välkommen att titta in i min ateljé och följa med mig på min resa och låta dig bli inspirerad. Kanske du hittar något som du vill köpa och ta med dig hem. Livet är min inspiration.